allt jag gjorde var ju på grund av en kamera. Det var ju det jag gjorde för att... Ja, men det var det jag ville göra. Det har ju öppnat så mycket portar överallt. Kameran är ju världens bästa biljett till allting. Det öppnar ju så mycket dörrar, du får ju uppleva så mycket saker. Det är ju aldrig en piska, det är ju alltid den här lockelsen att du får någonting och du har möjlighet att vara med dig själv. Så att du sitter där i en timme ensam i skogen. Det skulle du aldrig få för dig att göra annars, utan du blir alltid den här, men det är häftigt. Det är så kontrastrikt. Du har ju några timmar i bilen så har du ju ett fullständigt miljöombyte. Det finns ju ingenting som tar slut. Platserna tar ju aldrig slut. Ljuset tar ju aldrig slut. Du har aldrig den här tidsspärren att du, jag måste sluta med det här nu. Du måste aldrig sluta ta bilder. Du måste aldrig pausa för att det blir mörkt. Du pausar för att du inte orkar mer eller för att du är framme. Men det finns ju aldrig den här begränsningen. Nej, men nu blev det mörkt, nu måste vi sluta, nu måste vi slå läger. Nu måste vi fortsätta imorgon. Utan du kan ju fortsätta hur länge som helst.